Malmö vill satsa uppåt 4 miljarder kronor på spårvagnar för att knyta ihop ytterområden som Lindängen och Rosengård med centrum. Det är dels för att bussarna är fulla redan idag. Och det blir fler och fler resenärer och vi behöver kollektivtrafik som kan ta många resenärer. Men inte minst för den effekt jag är övertygad att spårvagnen kan ha på bostadsbyggandet i Malmö. Och annan utveckling av affärsliv exempelvis i Lindängen. Carolina Skog hade på tisdagen besök av sin partivän Mehmet Kaplan som är stadsutvecklingsminister i den rödgröna regeringen. Han är positiv till spårvagnssatsningar men ville inte lova några öronmärkta statliga pengar till Malmös spårvagnssatsning. Staten måste ju ha en klar bild av på vilket sätt utbyte ska ske. Alltså, om kommunerna bygger bostäder så ska staten kunna finnas där i bakgrunden för att se till att säkerställa att även att mindre kommuner då, som kanske inte har de ekonomiska musklerna ska kunna hantera detta. En kommun av Malmös storlek och förvisso också Lunds storlek är ju rätt så ekonomiskt starka kommuner. Men staten måste finnas med på ett hörn och det är det vi nu ser över hur den här mixen ska kunna vara. Hur viktigt är det att ha besök nu av berörd minister idag till exempel och visa upp era planer? Det är ju jätteviktigt att visa att vi har ett väldigt starkt case här när vi ser att vi kan binda samman delar av Malmö som inte har så stark anknytning idag till både det regionala och nationella nätet. I den bästa av världar, om allt går på räls, när har vi spårvagn i Malmö igen? Ja, vi får hoppas att vi har en start någonstans runt 2021-2022, om vi har tur.